Högsta klackarna i butiken alltså. Vad kan det vara? Det här är ju lätt över en decimeter, va? Ja, det måste vara 12 centimeter. Här kommer vi på snygga skogåndes. Du, kommer killen med höga klackar här som på beställning. Mm. Jardel. Jardel. Du är lite av Sveriges J. Alexander, säger de. Ja, en del. Jag har ju high heel school då, där vi lär ju kvinnor gå vacker och elegant i höga klackar till skor bland annat. Men då, om du skulle ge mig lite snabba tips här, hur jag ska kunna gå i de här höga klackarna här borta, vad skulle du säga då? I de här? Ja. Mm. Först skulle jag säga till dig att ta lite lugnt med att knä väcken där, se till så att du sträcker. Och en av de gillande reglerna som vi har företaget är att klacken är alltid först. Oavsett om det är en millimeter sekund innan, men det är alltid, alltid först. Och återigen, hållningen. Upp med hakan. Och speciellt när du har såna här höga, då måste du ha ganska starka magmusklerna. Annars så kommer du hänga här och knäa då. Och då gör att magen tar fram där. Och just passgången och höfterna måste vara med. För att det ska bli elegant då. Men för det är absolut inte böjda knän, säger, utan raka ben. Någonting som man ser väldigt ofta här, det är ju det att klackarna är för höga. Man kan inte sträcka på knävecken och så har man kanske en lite halvdålig hållning. Och då får man gamnacken också där. Så med andra ord så ska man köpa sina skor med ett gymkort så man kan träna upp magmusklerna och få ordentlig precis, hållning. Precis, precis. Och sen är ju det i Sverige så fattas en mått av höfter. Höfter, det är ju gränsen mellan elegans och inte elegans. Så vi kan säga stretcha fötterna, sträck på ryggen. Sträck på ryggen, upp med hakan, bra hållning, stark magmusklerna och höfterna. Rör på höfterna och sträck benen. Precis, klacken alltid först. Knävecken måste sträckas annars så blir den där. Och den där lite... Så det är... Tjusigt, nu ska jag hem och öva. Stadiga steg, stadiga balanserade steg.